text på den här rutan så kan vi först gå till topp. Så här kan vi skriva vår text. Vi väljer text så. När vi jobbar med text så kan vi skriva in hur stor den ska vara. Height och så vidare. Jag kan också gå till rotation. Och så kan vi vända på den. Så nu får jag den mer rätt efter. Så. Det är så som jag ska ha det. Storleken på den kan vi nu ta 30 mm istället. Sådär. Och så skriver jag in. Mitt namn här. Så. Sen kan vi ta text. Text. Så. Nej, det går inte. För jag måste gå till topp igen och stå rakt uppifrån när jag gör det. Annars så går det här lite. Text. Text. Så. Och där hoppar den åt. Hoppar den lite bort och blir mindre. Så vi får ta och skala upp den igen. Så. Och så kan jag flytta in den. Vi gör den något större ändå, va? Så vi tar och skriver in här. Så. Då kan vi ta extrude. Så. Och sen så får vi gå till en sidovy då. Vi går till left. Där har vi den. Och då tar vi 60 år. Och så kan vi flytta upp den. Där har vi.